Om vi ska starta en, en ny webbsida så finns det naturligtvis många saker som vi behöver uh, tänka igenom. Vi kan inte bara sätta oss och göra en hemsida. Det finns många saker att tänka igenom och uh, vad det gäller Wordpress så kanske det tillkommer ett par grejer så jag tänkte att vi tar och går igenom listan över saker att tänka på när du ska köra en sajt med Wordpress. Steg nummer ett. Saker att fundera på. Behövs det verkligen ett CMS? Är CMS rätt lösning för mig? Eh, kanske kan jag få fram en sajt genom att helt enkelt hacka lite HTML och CSS och så där. Eh, det finns ju ramverk som är ganska smidiga att använda sig av också, så varför inte använda någonting av HTML eller css fallerna? Det kan man ju absolut göra. Om vi ska ha ett CMS är det verkligen Wordpress som jag vill ha? Det finns ju alternativ till Wordpress. Det finns eh, två riktigt bra CMSer som heter Jomla och eh, Drupal. Eh, båda de två är eh, också open source CMSer. Så det är inte bara Wordpress som som jag kan använda mig av. Det finns ju andra CMSer också. Så att tänka efter lite grann på vad man gör före man gör det, det, är ofta en bra idé. Mera saker att tänka på. Wordpress ser ju ut på ett visst sätt och fungerar på ett visst sätt. Kanske finns det någonting annat som jag skulle vilja ha på min sida. Många saker funktionalitet som gäller till exempel administrativa interfacet kan man ju lägga på Wordpress och kanske kan man fundera lite grann på vad finns det för olika funktioner som skulle vara bra att ha på mitt administrativa interface Det där är ju administrativa interfacet sen finns det ju sajten i stort, det finns massvis med saker som jag antagligen vill ha Vad kan Wordpress hjälpa mig med för att få fram de här sakerna? Det finns plugins som gör att administrativa interfacet inte innehåller så mycket prylar jag kan installera plugin som inaktiverar en del saker på administrativa interfacet för kanske blir det lite för plottrigt för den vanliga användaren. Jag kan ändra hur det ska se ut på det stora hela och mycket mycket annat. Vi kommer att prata lite mer om i kursen vad kategorier och vad taggar är för någonting. Det kan vara en bra idé att fundera lite grann på vilka kategorier ska finnas på den här sidan. Vilka taggar vill jag att man ska använda först och främst? Att helt enkelt grubbla igenom vilken strategi är det som kan tänkas behövas på den här sidan som jag ska göra det här. Vilka menyalternativ vill jag ha? Vilka kategorier ska finnas? Hur ska taggar användas och så vidare? Det är också grejer som kan vara bra att tänka igenom. På en WordPress driven sida och det gäller också på många andra typer av CMSer där finns det sidor och poster, Pages och posts som det heter på engelska. I de här sidorna eller på de här sidorna i de här posterna som jag har så finns det något som heter custom fields om vi tänker oss att vi ska skriva ett eh, en, ett blogginlägg exempelvis för att ta ett enkelt exempel så finns det ju som färdigt från början så att säga att blogginlägget har en rubrik och det har en text låt oss säga att jag vill göra en sajt som recenserar filmer exempelvis då finns det ju lite andra saker som jag skulle vilja ha jag vill ju ha på samma sätt som det finns en rubrik så ska det ju finnas en film och vilka fält ska film ha? Jo, jag vill kanske spara undan utgivningsår, regissör, en filmomslag och lite saker som är specifika just för en film. Custom Fields heter det här när man skapar just sådana här specialfält så att säga. Det finns även någonting som heter page templates som är en eh, som det låter en template för hur en sida ska se ut. Det brukar vara en bra idé att skapa de här templatesen det första man gör, kanske inte det första man gör, men för man sätter igång och köra sajten på riktigt i alla fall så att man vet vilka typer utav sidor som kan tänkas finna. Eh, första sidan, ska det vara en lista över nyheter eller vill du ha en statisk första sida Också grejer att tänka igenom. Nästa lista grej är med bland annat permalänkar om vi gör en wordpress driven sida och skriver en snajsig... Eh, page på våran sida. Den kommer att få namnet frågetecken p är lika med 138. Det där är ju inte speciellt sökmotorvänligt så det vi vill ha är ju en snygg url en url som kanske suger i sig data ifrån rubriken på sidan och istället för p lika med 143 döper den till eh, bästa sättet att vattna mina krukor på eller något liknande. Hur väl kanske inte krukorna man vattnar när jag tänker efter i och för sig. Vi är inte så grönt på fingrarna som ni kanske vet. Hur ska strukturen för dessa permalänkar ska se ut. Det är också en sån här grej som är bra att tänka igenom i förväg. Behöver jag ha med till exempel år, månad, datum som eh, som posten har skrivits eller hur vill jag ha det? Hur vill jag att min URL ska se ut? Att ändra de här permalänkarna är fullt möjligt, men kanske inte riktigt att rekommendera för eh, om jag har en viss struktur så kommer google bottarna att söka igenom min sajt, indexera sidorna jag har. Byter jag då permalänkstruktur, ja, då vet ju inte google någonting. Då får vi bara massa krockar i google. Shortcodes också en sån här grej som man kan tänka ut direkt. En shortcode är en textklump som du får in genom att skriva en annan text. Om jag skriver in till exempel author är lika med Olle på en post så kanske jag ersätter den här texten med en bild på Olle, Olles kontaktinformation och sånt där. Så shortcode är helt enkelt en liten kod som förkortar något annat. Jag expanderar min shortcode till något också grej som vi kommer att kika på. Vi kan kort och gott säga att när vi installerar Wordpress så fungerar Wordpress alldeles strålande men det är många saker som vi behöver fundera igenom och jag rekommenderar starkt att vi funderar igenom alla de sakerna före vi sätter igång med våran sajt. Att fundera igenom det efter sajten är färdig det blir bara jobbigt, man kan göra det, men det blir oftast inte så bra så grubbla gärna igenom alla saker du vill ändra på före du sätter igång med sajten. Manualen ja. Eh, Wordpress är ett mycket användarvänligt CMS men för den sakens skull så kanske det, eller kanske på grund av just den här saken, så är en manualsida väldigt bra att ha. Man brukar göra wordpress-sajter på det sättet att jag som webbutvecklare tillverkar en sajt, ger sajten till en kund och ihop med sajten levererar jag även en manual. Därför att själva webbutvecklingen i sig den kanske vi bara litar på att en riktig webbutvecklare gör att webbutvecklaren är den som ansvarar för att göra sajten så att säga men när sajten väl är färdig så vill användaren kunna gå in eller kunden rättare sagt användaren kunden vill kunna gå in och ändra lite små saker. kanske skriva till eh, senaste nytt i butiken eller eh, den här veckan har vi halva priset på eh, fönster och vi har nu bytt telefonnummer och här är vårt nya nummer. Att göra sådana saker på sidan, det vill gärna användaren kunna göra för då behöver inte användaren ringa in konsulten för att göra sådana grejer. Så ihop med wordpress är det väldigt vanligt att man levererar just en sån här manual som gör att eh, den som är kund till eh, webbutvecklaren kan göra många små saker på sajten utan att behöva ringa konsulten. Vad det gäller Wordpress så finns det massvis med saker som man kan göra i Wordpress. När man skapar Wordpress så får man en användare som är administratör. Den här administratören kan göra allt. Administratören kan förstöra sajten precis hur mycket som administratören vill Kanske inte det precis det vi önskar Vi kan skapa nya användare på en Wordpress-sajt i flera olika levels eh, Administratören har den högsta leveln, det är level noll administratören får lov att göra allt Vi kan skapa användare som kanske bara får lov att redigera poster. Vi kanske skapar någon annan användare som får skapa nya pages och så vidare. Vi kanske skapar någon användare som bara har rättighet att eh, att subscriba på saker som jag skriver på min sida. Det finns flera olika user levels i wordpress index från början och stark rekommendation är att använda de här olika user levels. Så det där var lite saker att tänka igenom före vi sätter igång och installerar Wordpress.